Tänk er farmors eller kanske mormors brunsås. Det är så mycket minnen och nostalgi i det. Så hörni, vad säger ni om att ta och lära er hur man gör en brunsås? Okej, till en klassisk brunsås behövs egentligen bara fyra viktiga ingredienser. Vi har smör, mjöl, grädde och fond, och i mitt fall kallfond. En matsked fond per deciliter vatten brukar jag räkna med, och i det här receptet så använder jag mig av 2 deciliter vatten, så 2 matskedar fond blir bra. Och innan vi tar använder oss av fonden så smälter vi ner 2 matskedar smör och sen i 2 matskedar mjöl. Sen låter vi detta koka ihop under vispning någon minut så att den råa glutensmaken försvinner. Och vad vi så snyggt och enkelt har skapat här är en så kallad roux, som det heter på franska. Och är egentligen ett typ av förtjockningsmedel för såser som används flitigt inom det franska kusinet. När sen vår roux har tagit lite färg så häller vi försiktigt i lite av fonden åt gången under konstant vispning. Sen låter vi detta få koka upp en sväng så att smakerna får lära känna varandra en aning. Innan vi tar och häller på grädden. Hoppsan! Åh nej, jag hatar när jag spiller. Och så kommer jag och alla bara tänka på den hela tiden. Jag klarar inte det här. Jag måste ta bort den. Så ja, så gott som ny. Hur som helst, 1 deciliter grädde gick i och nu kör vi även i en skvätt soja. Dels för färgens skull, men också för att få ut mer umami-smak i såsen. Vi kör även i en tesked socker och här går det faktiskt lika bra att använda sig av någon typ av gelé. Säg svart vinbärsgelé som är så sjukt gott. Eller till och med någon typ av sylt. Sen ska detta få stå och småputtra ett tag, säg 5-10 minuter, innan vi sen tar och smakar av såsen. Och vad jag har fått lära mig här är att såsen, den ska smaka mycket, alltså nästan på till gränsen till äckligt mycket. Och detta gäller nästan alla såser, för om man tänker på det så är mängden sås kontra kött, grönsak eller kolhydrat ju rätt liten. Därför vill man ju att såsen ska smaka mycket, så att den balanserar upp liksom. Hur som helst så smaksatte jag såsen med en skvätt champagnevinäger för att höja syran och en nypa salt. Sen är den så gott som klar. Mina damer, här är brunsås helt enkelt. Svårare så är det inte att göra. Det är så sjukt enkelt att göra och det går snabbt faktiskt, framförallt. Den här kanske tog en kvart med 20 minuter att göra. Jag tog faktiskt inte tiden, men vill man ha den lite mer mustig och mer smak så är det viktigt att lägga lite mer tid och låta den stå och småputta ett tag. Ja, vill man ha den vegetariskt? Ja, då byter man bara ut kallfonden till den vegetariska fonden som finns. Eller så kanske man gör, eller använder sig av en buljongtärning. Det funkar lika bra. Och jag måste ändå säga att det doftar, ja, men lite nostalgiskt faktiskt, så är mormors gräddsås. Och jag är nästan lite sugen på att... Nej, ska jag vara? Vad tror du jag är? Fan, äkta att dricka bara så. Nej, men gott till köttbullar, gott till fläsk, gott till kyckling, gott till potatismos. Ja, gott till allt egentligen. Hörrni, den här såsen går att göra i oändligheter, och en annan typ av teknik som också kan göra så är att först bryna lite lök med äpple och kanske lite ansjovis för att få in lite mer umami-smak och lite sötma från äpplena. Sen slår man på smöret och mjölet och redan ner det med, tillsammans med fonden och låter det koka. Sen sillar man av det och sen så slår man på grädden. Det är också ett bra sätt att få in mer smak i en gräddsås eller en brunsås. Och det finns många olika tillagningstekniker på detta här. Men om ni har någon så här speciell som ni där hemma brukar göra, så skriv gärna i kommentarsfältet och låt mig veta vad det är för typ av ingredienser ni använder av till er brunsås. Det här som sagt är bara en enkel snabb brunsås som jag brukar göra hemma när jag behöver en brunsås så här. Hur som helst, tack så jättemycket för att ni kollade. Jag uppskattar verkligen att ni tar er tid och kollar på de här lilla fina snuttarna av videos. Gillar ni videon, då vet ni vad ni ska göra. Om ni vill se mer av mig, prenumerera gärna då på kanalen. För om inte annat, då ses vi snart igen. Ciao!